Släpp fångarne loss, det är vår. Var människa i sin själ i grunden vill så väl. Och nu vill jag hälsa alla de Aderton hjärtligt välkomna till torsdagssammanträdet i Svenska Småkaksakademin. Ja, och nu väntar vi med spänning på vad Frida och hennes vän har åstadkommit i smakfulla överraskningar. Välkommen, monsieur Harald! Här har vi en nätt liten kreation från Paris. En fluffig sak med små utsvävningar kring baken. Eller varför inte det här? I pistagegrönt och chokladgrönt. Han har nämligen suttit i fängelse. Ja, tänk va. De får lära sig i fängelserna nu för tiden. I annat var det när jag satt inne. Då fick man sysäck och hålla käft. Arvid Levin, förskingring. Harald Hansson, stöld och skadegörelse. Allt, tack. Asta Nilsson. Sybar! Ja, varsågod, ta för er allesammans. Tack så mycket. Får jag lov? Ja, tack. Varsågod.